Dagens Sparpodden blir ett annorlunda avsnitt. Vi kommer att prata om när ryska ekonomin öppnade upp sig och hur den en gång i tiden var världens hetaste marknad på börsen. Och senare fall. Vilka lärdomar kan vi ta med oss? Med mig har jag en gäst som levde där var i rummen där allt hände. men Nu är han här för att dela med sig av sina historier. Jag säger Varmt välkommen, Johan Elmqvist. Stort tack. Det här är ju ett annorlunda avsnitt. Eh, vi brukar prata om saker som är aktuella nu, nu, nu. Men för en gångs skull ska vi gå liksom tillbaka i tiden. och Jag tänker att vissa känner till dig, vissa har sett dig på Twitter. Eh, där är det mycket om mat, förutom finans, ska sägas. Eh, men kan du bara ge oss en kort hisspitch på vem du är? Eh, Johan Började som aktieanalytiker, enormt aktieintresse. Gjorde min första aktieaffär när jag var 14 år gammal. Köpte 10 ASEA när, när det bolaget omdanades. Sen har jag jobbat som aktieförvaltare, säljare men även som konsult under några år. Den där ASEA du sa, vad blev det sen av den? ASEA blev ABB och det är fortfarande i procent den bästa aktieaffär jag någonsin har gjort. Men då ägde jag dem i 14 år och då gjorde jag nästan 30 gånger pengarna. Och du ångrar inte att du sålde av? Nej. Men det är ju lärdomen det här. Ränta på ränta-effekten. Efter det så har jag ju sålt alldeles för tidigt. När man äger något som är bra. Så du började jätteung med ja. aktier och sen så blev det till ett yrke. Och så här. Vi behöver ta någon form av avstamp någonstans i den här historien. Så Jag tänker, vart börjar det här för dig? Ja har mitt genuina aktieintresse och har enorm tur. Och 91 så får jag komma in på aktieavdelningen på Alfred Berg. Då var det lågkonjunktur i Sverige, men jag lyckades börja där som assistent på analysavdelningen. Drömmen går i uppfyllelse. Man jobbar dygnet runt. Sen får jag egna bolag, ta ansvar. Jag blir om den av Affärsvärlden som liksom 25 åring och man wow, nu har det hänt. Eh, 90-talet. Fyra träffade jag en relativt okänd karl henrik Svanberg som precis hade blivit vd på Assa Abloy. Man skulle gå ihop med finska Abloy och han berättade för mig hur han ska bygga ett globalt bolag. Han hade lånat en massa pengar, pilotskolan. Och jag fick skriva en av de första riktiga genomgångarna av det här nya globala bolaget och blev favorit hos mäklarna i London på Alfredberg. Så att jag hade en fantastisk position och kände att wow! så och sen säger min chef till mig. Jag vill att du ska åka till Ryssland och skriva en rapport om Moskvas eh, kraftbolag Mosenergo. och jag vill inte åka dit. Jag hade varit i Sovjetunionen 87 som turist och det var hemskt fientligt. Jag möttes med Kalashnikovs när jag grejade planet så jag sa till honom jag vill inte åka. Jag har varit där. Så. Och då sa han vi har öppnat ett kontor i Moskva. Så att alla får bjuda till. Och nu får du åka dit och skriva den här rapporten. För om man ska liksom backa vandret lite då så har ju Ryssland varit eh, först Sovjetunionen, kommunistiskt, allt i staten. Och sen så uh, föll uh, Sovjetunionen. Ryssland blir en uh, självständig republik från uh, Sovjetunionen. Faktum är att jag tror att Kazakstan var sista landet att lämna Sovjetunionen med några dagar. Men i alla fall, det är borta. Och då var det väl någon form av framtidsanda om att okej, okay, kommunismen är borta, nu kommer något annat. Och det var därför jag antar att man öppnade det här kontoret och intresset för Ryssland var så stort då. Så var det. Så Sovjetunionen faller eh, 91. Eller ja, Boris Jeltsin eh, bryter ut Ryssland ur Sovjetunionen. Så Ryssland blir en egen stat. Så att de facto så försvinner liksom Sovjetunionen. Problemet med Boris Jeltsin, det var under hela hans karriär, han var en jättepopulär individ, en jättepopulär ledare, men han hade inget parti. Så han hade alltid ett problem att få igenom sina saker i parlamentet. 93 blev det jättetydligt när parlamentet försökte avsätta honom. Och det blev liksom en militär konflikt inne i Moskva som CNN liksom, eh, livesänder, som jag sitter hemma och tittar på hur man skjuter liksom med tanks mot parlamentet 1993. Och då kan du ju tänka dig när de ber mig åka dit två år senare. Ska jag åka till det landet när de skjuter med tanks mot parlamentet och de har liksom jägartrupper som stormar parlamentet? Men det som sker och Jeltsin är mycket arkitekten bakom det. Han vill skapa en demokrati. Han vill lyfta ägandet från staten till allmänheten och individer och skapa en marknadsekonomi. Och det här går oerhört fort. Jag vet inte om det finns någon liknande världshistorien hur man går från helkommunistisk, staten äger allt, till företagsledare och anställda och allmänheten ska äga allting. Det gick jättefort. Och där någonstans medan Jeltsin privatiserar i rask takt och demokratiserar Ryssland så möts era världar för då flyttade du till Ryssland. Vad När du landade i Ryssland, vad är Ryssland i den här processen där och då? Landningen på flygplatsen, det var ungefär vad jag upplevde 87. Förutom att det inte var Kalasjnikovsk, men det var en ganska fientlig miljö. Men sen var ju resten av besöket väldigt annorlunda. Jag skulle skriva den här rapporten på kraftbolaget Åker och träffar VD som är långt över pensionsålder. Säkert någon som hade varit liksom lojal mot partiet. Han har Lenin på bordet. Samtidigt ser jag när jag besöker Mosenergo eh, att lit, jag snappade lite ryska så jag flyttade till Ryssland utan att kunna ryska. Men jag hade liksom snappat lite alfabet så jag ser på dörren. Företagsledningen köper aktier, men det är liksom inte så här köp och säljkurs utan idag köper vi aktier för 10. Så det fanns ju människor runt omkring honom som förstod att här finns det enorma värden. Så att om vd var den gamla skolan så finanschef och så vidare ackumulerade aktier från de anställda och låg och köpte aktier. Och när jag insåg liksom, kraften i det här, då hade jag delat ut vouchers till alla individer i hela Ryssland och du skapar en marknad. Och hur otroligt billigt det var och träffade politiker som sa så här ska vi göra. Man hade hjälp av utländska akademiker för att liksom skapa en bra marknadsekonomi. Jag fick en sån här känsla efter några dagar att det här är min livschans. Det här kan vara Polen om fem år. För du kände den här enorma kraften i förändringen. Och om man någonstans ska igenom av kontext för de som är finansintresserade. Du nämnde att det liksom var billigt. Liksom. Vad pratar jag om för multiplar då? Multipla kunde vi inte prata om. För när jag kommer dit 95, då har man hyperinflation. Då har du tio, om vi sa 10 i Sverige, så var det 10 i månaden. <laughs> så att vad som hände rent praktiskt var att människor ville inte hålla cash, kontanter. du fick din lön och så sprang du till ett växlingskontor och växlade till dollar. Alla människor hade liksom sina sparpengar eller det du skulle konsumera under månaden i dollar för att inflationen var så hög under månaden. Så var det då. Så förbjöd man att prissätta i butik i dollar. Aha, då, en livsmedelsbutik som du går in i våren 95, då är allt prisat i enhet. Och sen när det gick i entrén så står det, idag kostar en enhet så här mycket. <laughs> Och då så slumpade det sig så att det var ungefär dollarkursen. Och så fick du liksom räkna att allt var i princip prissatt i dollar i den här livsmedelsbutiken, fast det var olagligt. Men det var ju prissatt i en enhet, så att de bröt inte mot lagen. Så det var väldigt kreativt. så. Allt var liksom möjligt på något sätt och vis. Var det någonting du liksom oroade dig för redan då? Att det gick för snabbt? Eller vad tänkte du i farten på det här? Vi träffade ju höga politiker. Uh, chefen för kontoret var ju före detta diplomat. Han hade jättebra kontakter, så vi träffade ju toppolitiker i Ryssland. Vi tog ju upp det med att det här går otroligt fort. Men deras syn var att den här chockterapin var helt nödvändig. Vi måste göra det här fort, annars är risken att kommunisterna kommer tillbaka till makten. Så de drevs ju liksom lite ideologiskt så att gör vi inte det här tillräckligt fort så kanske kommunisterna kommer tillbaka och så är vi tillbaka till Sovjetunionen. Så det var deras motiv, även om man som utlänning kunde tycka det här går otroligt fort. Och fattigdomen då, då hade en pensionär i Ryssland kanske 500 kronor i pension. För en hel månad. Så det du såg var ju misär. Åkte du till Tula, som är några mil söder om Moskva, då satt Babuskas gummor och sålde potatis. De satt på en stålhink och sålde potatis för att överleva. När du precis landade där och pratade med folk och så, var det då, fanns det några som pratade om att det var bättre för? Absolut. Nu kommer jag inte ihåg siffror för det så länge sedan, men kommunistpartiet hade jättemycket stöd. Och, och som jag minns det var, då var det det största partiet i parlamentet. Så att det var många som tyckte det var bättre för. Men de unga, om du rörde dig i Sankt Petersburg, i Moskva, personer som vi anställde på Alfred Berg, jätteutbildade, flytande engelska. som man kände att mm. generationen som kommer finns det en enorm kraft i och de kommer att driva det här. Så det var ju min känsla, vilket jag blev lite lurad av. Men det var det jag såg när jag var i Sankt Petersburg och Moskva att de unga kommer att skapa något nytt. Wow, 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 wow. 200 kronor i fonden Nordnet One Balanserad ger vi bort till alla nya kunder fram till och med 30 september. Och absolut, du hörde helt korrekt. Vi ger bort 200 kronor i fonden. Och detta gör vi för att fira att vi har 2 miljoner kunder på Nordnet. Det kan dock ta upp till två veckor innan det syns på kontot. Så ingen panik om du inte ser det på en gång. Det kommer. Villkor hittar du på nordal.se erbjudande. Kom ihåg att all investering innebär risk. Värdet på finansiella instrument kan både öka och minska i värde och historisk avkastning. Det är ingen garanti för framtida avkastning. Och nu tillbaka till podden. Då har du träffat det här kraftbolaget. Du har gått och sett det är vad vdn gör och vad finanscheferna och de andra gör istället. Vad händer sen? Det tog ju lite tid, men de uppfattade väl mitt intresse för Ryssland så att de frågade mig om inte jag skulle flytta dit. Så jag lämnar det här Assa Abloy och är liksom rankad av Affärsvärlden och världens chans liksom på svenska aktier och tar mitt pick och pack och flyttar till Ryssland efter några månader. Så jag flyttade dit 95. Vilket så här efterhand flytta till en stad med 15 16 miljoner invånare och inte kunna ryska. Det, det var ju lite stökigt. Och var hamnade du då? Eh, du hamnade i Moskva. Eh, bodde du ensam? Bodde ensam. Eh, Alfred Berg var ju väldigt generösa sådär så att de hade ju ordnat så att jag kunde hyra eh, en ganska bra lägenhet. Så jag hyrde en nyrenoverad tvåa på 60 kvadrat eller någonting centralt i Moskva. Och så hade jag gångavstånd till kontoret. Och det här var ett hus som skrytbyggen som Stalin byggde. Det var tyska krigsfångar som byggde. Eh, de kallade husen för systrarna. Så ett av två av de här var bostadshus. Så där bodde jag på femtonde våningen och såg ut över den här miljonstaden. Högt i tak. Lite så här Östermalmskänsla fast man var i, i Moskva. Så den delen var väldigt bra. Och hur var det resten av det? Alltså, du pratar ingen ryska så. Pratar om, kunde de förstå engelska eller hur tog det dig runt? Mm. När jag, reste, jag åkte jättemycket tunnelbana. Det var mycket snabbare att åka tunnelbana än att åka bil. Det var enorma trafikköer. Och äldre människor i tunnelbanan kunde komma fram till mig. Det var inte så mycket utlänningar. Framförallt inte utlänningar som åkte tunnelbana. Och pratade tyska eller franska. Så man förstod att på den äldre generationen så var inte engelska det som dominerade utan de kunde franska eller tyska. Och min tyska var ju lite svag tyvärr. Så det där med att prata med folk i tunnelbanan, det, det, det tog lite tid. Det som var, och som är oundvikligt att berätta om den här tiden, att det var våldsamt. Det var våldsamt, inte så mycket liksom på toppnivå. Jag berättade om den här stormningen av parlamentet, men det var liksom en, ett undantag. På politisk nivå så var det ganska så lugnt, men eh, konflikten om makt skapade mycket våld. Så att, Till exempel så försökte man spränga en granne till mig i luften. Man hade satt en sprängämne på hans dörr, men då tack vare den här ekdörren som tyskarna hade byggt så överlevde han. Eh, vid ett annat tillfälle så blev en diskoteksägare och hans chaufför avrättade precis utanför min port. så Det var en obehaglig miljö med mycket våld även i centrala stan för att man slogs om makt i företag eller man slogs om makten om en restaurang eller ett diskotek. Och det gjordes liksom inte upp i någon domstol utan det var med vapen. Och det var väldigt obehagligt. Men med allt det här våldet som du hade så skulle du ju på något sätt ta fram aktiepitchar. Ja. Alltså du, sk du skulle ju ändå göra ett liksom finansiellt vanligt jobb. Eh, bara att det är djungens liksom lag. Den frågan svarade jag inte riktigt på hur de här analyserna gick ut. Från början, när vi lever då i hyperinflation det finns ingen internationell redovisningsstandard på de här ryska bolagen. Då, primärt var ju att ta reda på hur många aktier finns det i det här bolaget? Vad är marknadsvärdet på det här bolaget? Och sen fick du tag i rysk redovisningsstandard. Och det som var populärt från början det var ju att köpa bolag med mycket tillgångar. Så vad vi gjorde istället var att vi tittade på ett oljebolag. Hur mycket producerar de? Vad värderar man varje fat olja producerad? Hur mycket reserver har de? Ah, kan vi köpa det här bolaget för 3 cent för, per reserv och vad det nu var, några dollar eh, per producerad enhet? Mm. Det, det här ser ganska billigt ut om vi betalar 5 dollar per producerad enhet. När det här ordnar till sig så kommer det här vara värt mycket mer. Och de som var tidiga gjorde ju otroligt bra investeringar. Så var men, men du ingår bland de tidiga? Jag var tidig. och men trodde lite för mycket på Ryssland. Det är väl liksom min privata resa. Kring. Jag gjorde otroligt bra affärer 95, 96, 97 men trodde lite för mycket på Ryssland. Så när Ryssland sen kraschar så har jag lite för stor exponering mot Ryssland. Så var det. Och Du pratar om att ni kollade på tillgångarna. Alltså var, det mycket, alltså var det bara då var råvarubolag ni kollade på? Nej, vi investerade även i, till exempel i telefonbolag. Men då tittade vi på okay, hur många installerade linjer har de? Hur mycket kunder har de? Vad betalar vi per kund? För att beräkna på i ett normaliserat scenario. Vad kommer intäkten att vara om du har så här många kunder? Så du fick liksom bygga en egen resultaträkning om du vill. Så, så satt jag och tittade även på stora oljebolag i normaliserad miljö. Vad skulle det här bolaget kunna tjäna? Och du kunde inte riktigt se igenom den ryska redovisningsstandarden. Sen kom ju de stora båden kom ganska snabbt med internationell redovisningsstandard. Men för att göra det ännu mer spännande då 95. Du har inte en börs, du har inget centralt register, du har ingen clearing agent, så vi handlar de här aktierna per telefon och du har ingen aning om vad kurserna är. Så det är en, helt och hållet en telefonmarknad. Varje kväll så kom ett fax på säg, de tio största aktierna. Här är eh, vid stängningstid bästa köp och säljkurs och vi vet att det har varit avslut här och här. Så fick du ett fax på det. Så då ingen transparens alls. Så var det 95. Så det, det, för en duktig trader så var det en enorm fin miljö. Vi hade en fantastiskt duktig trader på Alfred Berg. Det här låter ju helt osannolikt men han kunde liksom med två olika mäklare köpa billigt av en och sälja dyrt till en annan i samma aktie. Så liksom göra, I princip göra ett arbitrage. Vad var de här uppsidorna? Du pratade så här, att okay, ni hittar någonting för ett antal dollar fat. I en normal miljö hade det varit värt så här mycket och ni flippade de här bolagen. Hur mycket uppsida pratar vi om? Alltså var det så här, 40 uppsida eller kunde man dubbla sin investering? Ja, ja, men mycket, mycket mer än dubbla. I, i ett scenario där du ser att ja, de här kommer kunna stabilisera produktionen. Med västerländsk teknik så kommer de inte ha fallande produktion längre för alla bolagen i princip hade fallande produktion. Så det, det tekniskt låg det ryska bolagen långt, långt efter på oljesidan. Det, så I princip använder de bara vatten för att öka trycket på sina reservoarer. Men när du fick in liksom kanadensiska konsultbolag som visade hur man på ett mer raffinerat sätt skulle massera sina reserver. Så dels fick du ut mer ur dina reserver och du kunde öka produktionen. Så Ryssland gick ju från en situation där produktionen under många år hade varit fallande till att du fick ökad produktion. I den här miljön finner du dig, du dit, du hälsar på massa bolag och så vidare. Uh, vad hände för dig privat? Lär du dig ryska? Fick du vänner? Vad händer? Ja, jag sa att då så sa jag att jag pratade taxiryska så jag kunde liksom överleva. Eh, taxi fanns ju inte i Moskva. Man lyftade. så man ställde sig och lyftade på gatan. Det fanns inga livsmedelsbutiker att tala om. Lyftade du? Ja. Men vem var det som... Eh... Jo, men i och med att folk hade ont om pengar så det var ju privatpersoner som åkte runt på stan och skjutsade folk. Eller så plockade de upp någon på vägen. Ja, ah, men var ska du någonstans? Ja, ah, men jag ska till Stockmann. Ja, men du, jag kan skjutsa dig dit. Då när jag flyttade dit så hade Stockman två stycken livsmedelsbutiker i hela Moskva, 15 miljoner invånare. Det var ett stor brist på livsmedelsbutiker. Så jag åkte, i princip så lyftade jag varje gång jag skulle handla mat och sen gick jag över gatan och så liftade jag för att komma hem. Så betalade jag några rubel för att få skjuts. Och vänner, liksom, var det ensamt eller var det bara med dem på Alfred Berg, eller Umgicks med kollegorna. annars det så det var svårt att komma ryssarna... Det löste sig senare. Men initialt så var det mycket expats. Och vad som var i Moskva då 95. Australiensare, nyzeeländare, sydafrikaner, amerikaner. Väldigt många alltså liksom från många olika länder som flyttade dit. Så för mig som svensk som bara hade bott i Sverige var ju det väldigt intressant. Jag träffade en sydafrikan som tog hela sin familj till Moskva. Men hur kan du göra det med allt det här våldet? Då? Är du inte orolig? Sydafrika är mycket mer våldsamt än, <laughs> än vad Moskva är. Så han tyckte att det var tryggt att bo i Moskva jämfört med Sydafrika. Så allt är ju relativt. Jag vet ju hur det här kommer att sluta. Mm. Det vet vi liksom alla. Mm. Så att vi vet ju att det är inte det lyckliga slutet som många andra länder i liknande situation hade. Som Polen och... Alltså det är ju bara liksom bättre på alla tänkbara mm. sätt. Um, vad händer en bit in? Känner du av någon politisk förändring? Eller? Det sker uh, mycket politisk förändring och Jeltsin vara den person han är som inte är en, en normal så att säga, sovjetisk politiker som de flesta var. Utan han kom ju mer från näringslivet, hade varit byggare, gjort en karriär som företagsledare. Så han rekryterar ju likasinnande. Så jag fick ju tips tidigt att åka till Nizjnovgorod och träffa borgmästaren i Nizjnovgorod. Där hände det jättemycket intressantare. I bilindustrin till exempel som var slumrande i Ryssland. Då träffade Boris Nemtsov som var borgmästare och eh, fantastiskt spännande möte med honom och vad han hade gjort med Och Så bara någon månad senare så hade ju Jeltsin hittat honom och tog honom till Moskva och så in med honom i regeringen. Så Jeltsin hade ju liksom nesa för att hitta vilka har jag som är reformintresserade ute i regionerna? Så hittade han liksom allierade för att förändra det politiska systemet. Jag reste jättemycket. Jag var över 35 ryska städer. Narilsk Murmansk. Jag har liksom varit i. Ja, Norilsk? Ja, jag har lite av sidospår, men jag har hört att det är en av världens värsta städer att bo i för att den är så isolerad, så kall och så förorenad. Var det illa redan då? Det har ingen järnväg som går dit. Du har ingen bilväg som går dit. Det är över 100 mil till närmsta stad. När jag var där var det över 200 000 invånare. Det är, det är surrealistiskt. Och miljön är fruktansvärd. Alltså, eh, barträd som är döende precis utanför stan. Det är otroliga utsläpp av svavel framförallt. så det blir väldigt, väldigt surt. Utanför hotellfönstret så är det liksom sotet, sotet är alldeles svart. när Jag var där, jag var där två gånger. Jag tror de har en rosa flod numera. Som... Ja, den såg jag. Ah, nej, nej den, den är nyare. Ja. Uh, och det... uh, uh. De har uh, världens nordligaste moské. För efter Sovjet, under Sovjettiden kunde de tvinga folk att flytta dit. Om vi behöver lite mer gruvarbetare i Norilsk så var det ju bara att flytta dit folk. Men det kunde inte göra sen. Då var du tvungen att erbjuda någonting. Och i, i de gamla republikerna var det ännu fattigare än i Ryssland. Så där gick det att rekrytera folk. Och då var det ju muslimer som flyttade till Norilsk för att tjäna pengar. Och Då var det tvungen att bygga en moské, vilket de gjorde. Vi var i Jeltsin. handlockar. Ja. handlockar. handlockar. Ja. Bra, tycker du? Ja, ja det händer otroligt mycket positivt 95-96. Det var nervöst inför presidentvalet våren 96. Skulle Jeltsin vinna presidentvalet eller skulle Sugano, kommunistledaren, och kommunistledaren och vi går tillbaka till det gamla. Då när man har flyttat dit. Då, det var ju lite nagelbitar så. I och med att han inte hade ett parti skulle han vinna. Men han hade ju. Han hade ju media med sig. Han hade fria tv-kanaler, radiokanaler, tidningar. Överlag så stöttade media Jeltsin framför det gamla. Så han fick ju ett jätte, jättestöd där så vinner han valet i mars 96 och då tar ju börsen ett jätteskutt. Och sen händer det här som jag väntat på att Reuters börjar lägga upp priser, vilket ju är helt revolutionerande och då är det inte bara att vi som är där kan se, då kan hela världen se priserna. Så att utländska investerare som sa, ah, jag vet inte, det handlar om en aktie som jag inte kan se ett pris på. Men kunde du sitta med en Reuters-skärm och se pris? Då blev det en helt, ett helt, helt, helt annat intresse och sen går det väldigt, väldigt fort. Och eh, de stora mäklarna bygger upp egna förvaringsinstitut så helt plötsligt behöver du inte ha en kurir som åker till Sibirien för att göra den här omregistreringen i aktieboken. För då vet du att ja, men säljaren har sina aktier hos Credit Suisse. Ja, ah, vad bra, ja, men då, då betalar vi och så kunde du göra affär på tre dagar. Och så fick säljaren sina pengar efter tre dagar för att då gjorde man bara en växling i förvaringsinstitutet. Och sen stod liksom Credit Suisse med sitt namn i aktieboken. Var det en ryssland hype Det var en ryssland hype eh, på ett helt otroligt sätt. Vi på Alfred lyckades på kort tid bygga ett otroligt varumärke i att. Det var inte så jättemycket konkurrens att skriva ordentlig analys. Så redan 96 så var vi liksom rejtade av Excel som bästa analyshus i Ryssland, trots att vi hade hållit på drygt ett år bara. Och då fick vi ju intresse från internationella kunder. Så Sommaren 97 då, då reser jag runt två år, två, två veckor i, i USA. Jag är väst östkust, jag är på Bermuda och folk säger så här efteråt. Ja, men du träffar bara massa hedgefonder. Det var jättemycket hedgefonder, men jag var ju liksom Milwaukee och träffade pensionsfond. Jag var i Chicago, Boston, New York. Jag träffade dem också de absolut största investerarna i världen. På vägen hem då över Atlanten så sov jag bara en natt i London. Sen åkte jag ner till Gulfen och där var det inga hedgefonder. Där var det liksom de största investerarna man kan tänka sig. Så sommar 97 så är intresset för Ryssland helt oerhört. Och då, man skulle kunna jobba dygnet runt. Det var så många som ville prata med en och få fram information och fakta. Och så reste man mycket och fick tag i mycket data så var man ju oerhört populär. Alltså Var det typ som en vidja idag? Alltså att alla vill prata med analytiker som kan vidja i detalj? Eller? Jo, men så var det. Det var jättelånga dagar för då hade du liksom kunder i Europa. Du hade kunder i Norden och så ville amerikanska kunder prata med dig i telefon. Så nej, det, det var ja, häp, häpnadsväckande, men också lite förredist För din hype, du fattar ju, eller Jag fattade inte, när jag satt i det, att det var hype, Att det var som en bubbla. För Jag, jag var ju fortfarande liksom inställd på att nej, men det här är en resa som Ryssland gör som nation. Det som händer under ytan var ju inte jag riktigt medveten om. App, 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 app. Nu är det äntligen dags för veckans release. Här på Nordnet utvecklas vi från varje vecka. Och Med mig har jag nu en utvecklare här på Nordnet. Henrik Lagergren. Henrik, mm. har du med dig nåt kul till den här veckan? Ja, det har jag. Så för ett tag sedan i appen så lanserade vi en ny analysfunktion där man kan jämföra sig mot index. Vi fick väldigt mycket positiv feedback. Men en negativ feedback var att man inte kunde välja startår. Och Detta har vi nu fixat så att man kan justera bort de första Ja, dåliga åren. Och anledningen till det är att många börjar kanske eh, är nya på börsen. kanske inte går så bra, eller så har man en jätteliten slant som man bara chansade med. Och så Plötsligt drar det ner hela sitt snitt. och Det är inte så jättekul eller representativt för hur man egentligen presterar. Och nu har du fixat det. Mm. Men om jag vill ta del av detta, hur exakt gör jag i appen? Ja, så Det du ska göra är att du öppnar upp appen, går till Innehav nere till vänster Därefter så klickar du på analysknappen. Du går sedan in på utveckling. och Det är här du kan jämföra din prestation mot index. Eh, och den nya funktionen är då att du klickar på åren. Och då kommer en ruta öppnas upp där du kan dra i sliden, välja ditt startår, spara och sen kommer allt att uppdateras. Supersmidigt! Och det här kommer i en release den här veckan. Ja, det stämmer. Tack så mycket, Henrik. Tillbaks till podden! Det är guld och gröna skogar. Ja. Sommaren 97. Du är hur populär som helst. Du reser runt ja. i världen. Vad händer sen? Sen eh, började något, något som vi då kallade för Thailandskrisen. Så det blir eh, turbulent på den thailändska aktiemarknaden. Jag tar inte så jättemycket notis av det här, men jag förstår liksom när man hör från kunder och så där och så sprider det här sig över Asien. Det som problemet för Ryssland var eh, statsfinanserna. Så vad som händer, man, man lånar väldigt mycket pengar för att klara av, av alla reformer och under Sovjettiden så är det enormt mycket som är underinvesterat så att det finns ju otroliga investeringsbehov hos ryska staten. Och man lånar till mycket av det och betalar höga räntor. Parallellt så har man ju otur också. Oljepriset går extremt lågt. Så dryga året efter att jag har varit på den här enorma resan både i USA och nere i Gulfen så är oljepriset ner under 11 dollar per fat. Det skapar, på grund av att man är så beroende av intäkterna från oljebolagen och deras exportintäkter så skapar det här en statsfinansiell kris i Ryssland som blir oerhört allvarlig. Så det är betalningsinställelse på eh, lokal skuld, alltså rubeln eh, och en valutakris. som Rubeln faller enormt mycket. Så att medelklassen då i Ryssland som har investerat i ryska statspapper och tänker att ja, det här är säkert. Jag får min ränta. Och helt plötsligt blir det akkord. och du får inte 100 procent av det du har investerat utan mindre och valutan faller. Så det här. Det här är min bild. Andra som kan Ryssland och så kan tänka annorlunda. Men där vi är idag. Är ett resultat av krisen hösten 98. För att den är så djup och det blir en så enorm förtroendekris för ledarskapet i Ryssland i, hos den breda massan. Banker går i konkurs, du har köer till bankkontor, människor förlorar sina besparingar för att en bank har gått under. Det är en otroligt allvarlig kris. Okej, okay, då har liksom folk förlorat sina pengar som kommit in i finansiella, köpt finansiella instrument i, egentligen. Agerar du på något sätt eller märker du att intresset svalnade snabbt? Eller hur var effekten hos dig på den ja, eh, vad, vad jag gör för någonting eh, är att eh, under hösten 97 flyttar jag hem till Sverige och startar bland de första Rysslandsfonderna i världen. Eh, så jag bor inte i Ryssland under kraschen men jag har precis startat en fond i Danmark och ett par fonder i Sverige så jag är ju jätte jätte exponerad. och vi går från en miljö där de största investerarna i världen vill prata Ryssland. Vad händer här näst? Kommer det börsintroduktioner till att det är helt stendött och ingen vill prata om Ryssland överhuvudtaget. Och Alfred Berg hade då ett investmentbolag som heter Rurik som han hade startat 96. Från att Rubrik handlade med premie. Alla ville komma in i det här investmentbolaget. Svarar kunder som ringer och säger finns det någon som vill köpa? Så det Oerhört snabb scenförändring. Och jag tog med mig lite attiraljer. Här är eh, vad jag håller i handen är ju en matroska. Eh, traditionellt så är det ju eh, ryska kvinnor som man har, men här är det liksom Jeltsin istället. Aha. som en tredocka. Varför jag tog med den var att. Det populäraste programmet där 96 97 var politisk satir, söndag kväll och det gjorde man med dockor. Och det här var ganska brutal politisk satir, alltså mycket, mycket brutalare än man kan tänka sig i Sverige eller någonting. Man hånade politiker. Det var den privatägda kanalen NTV som hade det där oerhört populära programmet. Så att... Det som Jeltsin hade skapat med fria ordet, fria media, krisen 98, så får han ju dem emot sig. Vilken otrolig kris och människor har förlorat sina besparingar och du sa att de skulle köpa ryska statspapper och nu får de inte ens tillbaka det de hade satsat. Så där slog ju liksom, fria media blev ju ett problem när du hamnar i en oerhört djup kris. Och förutom den här krisen, det jag tänker på i är ofrånkomligen att han också var en välkänd alkoholist. Mm. Hur mycket tror du det påverkade? Det påverkade jättemycket. Eh. Alkoholen, men att han hade hälsoproblem överhuvudtaget. Jag har sett dokumentärer när de går igenom Jeltsins liv att antagligen hade han sin första hjärtinfarkt redan 1987 var ganska illa där redan då. Så han hade ju hälsoproblem långt tidigare och alkoholen hjälpte ju inte det. Så att 98 i den här djupa, djupa krisen så har vi också en president som har eh, sviktande hälsa. Så det var ju inte en bra situation när ett land är i en jättedjup kris. Men okej, okay, politiker gör lite ekonomiska satsningar. Det går dåligt. Det blir en recession. Fria medier liksom kritiserar, som de ska göra. Mm. Det behöver inte betyda att det är slutet för en nation. utan Det kanske kommer andra politiska partier som har andra idéer och så vidare. Varför gick det... Varför gick det som det gick? Ja. Mm. Mycket handlar nog om Jeltsins hälsa, tror jag. En Jeltsin som hade varit starkare fysiskt kanske hade kunnat rätt ut det här och behållit en stark regering kring sig och liksom fortsatt på den vägen som nationen var, var på väg. Eh, vad hade hänt om han hade eh, tillsatt Boris Nemtsov, den här demokratiska ledaren från Nizjnij Novgorod som hans nya kandidat som president när han själv avgick? Det hade kunnat bli helt annorlunda. Men jag tror att Jeltsin efter han blev så präglad av den här krisen 98 att nu vill vi ha stabilitet och då utser han Putin som är chef för säkerhetstjänsten som sin efterträdare. Så han lämnar över makten till Putin som är chef över säkerhetstjänsten. Och de facto vad som sker är att i bakgrunden, när jag ser alla de här förändringarna, internationell redovisningsstandard, vi får en börs, vi får central clearing och så vidare. Allt det här positiva händer på ytan. Säkerhetstjänsten finns ju här bakom hela tiden. Och Putin blir president och sakta så blir det ju att inte gå tillbaka till det gamla, men ändå att det är säkerhetstjänsten som kontrollerar landet. Du har boken som jag var med och skrev ett kapitel i på bordet där. Där skriver jag om hur många som har en bakgrund från säkerhetstjänsten i offentliga sektorn. Så år 2000 så är det procent. redan då är det ju mycket. Så säkerhetstjänsten har ett stort inflytande i landet. Elva år senare, 2011, när vi skrev den här boken, då procent av de som jobbar i offentliga sektorn har en bakgrund i säkerhetstjänsten. Jag ska bara säga, för de som inte ser så heter boken In from the cold, där du har skrivit kapitel 10. Ja. Uh... Och hur svårt Ryssland är att tolka, det här i tre år vi skriver det här 2011. Jaha. Det är tre år innan Ryssland går in i Ukraina och då kunde vi inte ana det tre år tidigare. Det finns ingen i den här boken som kan tänka så. Men var du kvar i Ryssland? Eh, jag, lä jag lämnade Ryssland men återkom. Det liksom, för mig var Ryssland så här, jo, Jag var väldigt aktiv och sen eh, lämnade jag det. Eh, men eh, eh, nu ska vi tänka åren här, men 2000. Sju så började jag på Rober som ansvarig tillsammans med Elena Lovén för Rysslands förvaltning. Så då var det liksom Ryssland på heltid för mig. Efter fyra år på Rober så är jag med och startar Tundra 2011. Och vi startade en Rysslandsfond. Och den driver vi i sex år till 2017. När vi stänger den, det är inte så att vi säger vi stänger Rysslandsfonden för vi tror inte att Ryssland går att investera. Men vad vi sa var att det här är inte en marknad för pensionssparare. Det här är turbulent. Det är mer för en aktiv trader än att köpa och behålla, buy and hold, liksom Warren Buffett. Det är inte den typen av marknad längre. Här är riskerna stora och så la vi ner våra fond. Så från 17 så har inte jag varit aktiv i Ryssland. Men om man någonstans pinpointar för någonstans så vill man ju använda. Man brukar säga att den som inte lär sig om historien, riskerar att göra om samma misstag. Mm. Uh, I det här fallet, vad exakt var det som hände? För nu går vi ganska snabbt fram i tiden. Från 2000 till 2017, mycket hände då. Mm. Vad var det som gjorde att ni ser att det här längre är inte ett Bajenhov? Det här är inte en Polen-story. Det här är inte... Polen har gått det hållet, Ryssland har gått ett helt annat. Det börjar med att Rysslands rikaste person Chodorkovskij 2004, om jag minns rätt, han blir arresterad. Man tar, man, hans bolag kommer gå i konkurs. Staten tar över hans bolag. Och initialt så känns det som att man gjorde en markering för att hade politiska ambitioner. Men det här är liksom en början på att skapa ett annat land där äganderätten blir ifrågasatt. Om den rikaste personen i hela landet kan av med sina tillgångar och hamnar i fängelse. Då går det liksom ingen säker. Och sen går det. Åren går. Det är inte så där över en natt, men fler och fler som man tänker. Det här är en fantastisk entreprenör som Sergej Galitski till exempel som startar Lidl. Ja, det hette ju inte Lidl utan Magnit i Ryssland. Han har sparat 10 000 dollar och 98 så startar en livsmedelsbutik i Krasnodar och sen bygger han ett imperie med någonstans 7000 butiker över hela landet. 300 varuhus. Han bygger egen egna växthus med gurka och tomat. När han säljer sina aktier och säger att ah, staten är nog en bättre ägare till mina aktier. Då kände jag personligen så här. Den största entreprenören som Ryssland någonsin har haft eh, som säljer sina aktier till staten. Och säger ah, "Men nu ska jag bara ägna mig åt fotbollen och hjälpa kassanärs fotbollslag. Då för mig var det här liksom det över. Så. Idag så tror jag att många som känner till att Ryssland är oinvesterbart. Mm. Många som förlorat sina pengar. Mm. Många företag som haft tillgångar i Ryssland har ju fått dem beslagtagna. Mm. Alltså, McDonalds finns inte kvar där. McDonalds restauranger är inte bortrivna. De är kvar i Ryssland, men går under ett annat namn och styrs av dem där. Fanns det någonstans i din vildaste fantasi 1997, när allt var som ljusast, att 25 år senare så skulle det se ut så här? Nej, det, det tog mycket, mycket längre tid innan jag insåg det. Effekten av att du låter säkerhetstjänsten styra ett land, det blev liksom inte uppenbart. Det tog mycket, mycket längre tid för mig att inse vad det innebar. När det inte handlar om att skapa välstånd och ekonomiska värden åt befolkningen utan det handlar om något helt annat. Effekt, liksom följdeffekterna av att säkerhetstjänsten styr ett land. Det tog lång tid för mig att inse. Det är ju den stora läxan i vilka tillväxtmarknader man investerar i. Hur skyddad är äganderätten? Hur ser det juridiska systemet ut? Hur ser det politiska systemet ut? Hur ser de på äganderätt? Det är oerhört viktigt. Om vi avslutningsvis ber dig peka på en sak att kolla när du investerar i en tillväxtmarknad. Säg att jag tittar på Kina, Vietnam, Nigeria, Etiopien. Intressanta marknader. Vad är den viktigaste faktorn att kolla på ifall det ska gå bra eller inte över tid? Det som i engelska kallas för governance, som är bolagsstyrning, vem äger bolaget? Hur driver den här personen eller ägargruppen? Eh, hur ser de på minoritetsaktieägare? Det, och det här, jag har ju rest jättemycket. Jag har ju rest i Afrika och, och i Asien och träffat. Du kan få en känsla för ett familjeägt bolag i Pakistan. Hur ser de på minoritetsaktieägare? Hur behandlar de minoritetsaktieägare? Så du kan ju minska riskerna mycket genom att se vem är det som kontrollerar bolaget? Sen landrisken är en annan och den i vissa fall blir mycket svårare att penetrera och liksom förstå på djupet. Men du gör ju ett bra första steg i att förstå vem äger och kontrollerar bolaget? Sitter vi i samma båt eller inte? Och kan det vara till exempel om ägarna liksom ger utdelning eller Absolut. den biten? Gör de transaktioner med bolaget? Det här var ju tyvärr vanligt i Ryssland att den som kontrollerade ett bolag hade andra bolag vid sidan om och så gjordes det fastighetsaffärer med det noterade bolaget och något bolag som han ägde privat. Och sånt sker ju i tillväxtmarknader fortfarande som liksom är undantag i västvärlden att det händer och liksom det blir stora skandaler. Men sånt händer ju i tillväxtmarknader. Så Det är ju det absolut viktiga. Vem äger, vem kontrollerar? Hur är relationen mellan företagsledningen och ägaren? Är, är det här liksom en oberoende ledning som kan fatta egna beslut och driva bolaget på ett professionellt sätt? Men det kräver ju en hel del arbete. Du måste resa, du måste träffa dem. Det kan du inte göra bara via en datorskärm. Och eftersom Johan, du har med sig så mycket rekvisita så tänkte jag att vi kör en liten bonus för de som vill hänga med på slutet här. Vad har du med dig? Tack alla! Här är ju Gagarin. Eh, kanske inte många som vet idag, men ryssarna hade ju den första människan i rymden. Eh, gjord då som en, en docka eh, matroska. Symboliserar också lite utbildning. Alltså när jag kommer dit på 90-talet. Det här är oerhört utbildade människor. Vilken potential i naturvetenskap och kunskap. Sen så tog jag med mig en medalj från Sovjetunionen. Och den här är viktig symboliskt. Ni har sett alla bilderna på hur mycket medaljer de har. Militärer och så vidare. Det är ju nationalismen. Att ha en sån här medalj. Vilken stolthet. Det bygger Putin mycket sin makt på idag. Stoltheten för Ryssland, imperiet. Så, så att Den här symboliserar nationalismen som är jätteviktig för Ryssland idag. Det här är ju det sociala. Under intervjun frågade du mig om jag fick kontakt med ryssar och när jag väl fick kontakt med ryssar, då var ju banjan. Det var där man satt och umgicks i bastun. Det var också vanligt på företagsbesök att efter företagsbesöket så åt man middag i bastun och bada bastu. Och det här är för att man inte ska bli överhettad. Så den har man på huvudet. Det badas mycket bastu i Ryssland och man länge. Så att det, det, det fanns ett skel. Aldrig ätit mat i bastun men det... Inte i bastun men precis Nej. i anknytning. Okay, okay. Så du åt lite, drack lite, sjöng och sen in i bastun och så satt du där ett tag och så gick du ut igen. Och svenska var jättepopulära eftersom vi sjunger. Ryssarna dricker bara. Okay. Men som vi sjunger så var det så här, åh vad roligt med svenska gäster. Sjung lite till. Så det var jättepoppis. Den här tog jag med för att även Ryssland firar jul. Men det här är Fader Frost. Så det är inte tomten. Men det är, det är ju samma historia och tradition. Så likheterna lik mellan oss. Med de orden Johan, så måste vi runda av. Det har varit otroligt, roligt intressant att få höra om detta. Jag tror även de som har hängt med hela vägen hit tycker att det här var jättespännande. Vad händer för dig framöver? Det är lite oskrivet blad. Jag har nyligen sagt att jag har lämnat RUT-asset management så att jag har massor med intressanta möten nu så får vi se vad framtiden kommer att ge. Det känns väldigt spännande. Så om man vill hugga tag i dig så finns det en möjlighet? Det är bara att höra av sig. Det var allt vi hade för denna sparpodden. Ett litet annorlunda avsnitt, men jag hoppas att det uppskattades. Vi är tillbaka nästa onsdag nästa vecka. På återseende. Tack Johan. Stort tack.